Hade han bara stått stilla hade det gått bra, men han hoppar ju samtidigt så det är klart han ramlar. Han blev framtung. Ja, lite. Ja, nu! Åh. Vad är det för datum idag? Den 7 april! Axel, det är den 7 april och det står. Wow! Nu stod han länge. Det gjorde han. Ja, kan inte få med för nära. Det är helt fantastiskt. Han är så stark i benen, det känner man ju att han... Ja, styrkan har han. Det är nog mer bara kombinationen som behövs. Han kommer ju på tidigt.